Nu ska vi då börja göra stjärten på kycklingen. Och vi håller kycklingen upp och ner så här. Vi får virka den lite upp och ner på för att stjärten ska komma och gå uppåt istället för att den ska gå neråt. Och vi går in här. Vi ser nu att det är platt här vid. Så att vi går lite upp där den har börjat att gå uppåt så att vi inte råkar sätta stjärten där den sitter. Eller ja, där kycklingen ska stå. Och vi går in igenom mellan maskor så här. Så att jag inte drar med mig garnet jag stoppat med. Sen ska vi komma igenom. Igen masken. Och så plockar vi med oss garnet så här. Och så börjar vi med att göra luftmaskor. Gå in i nästa bredvid här. Så att vi kan göra en luftmaska. Så. Och så drar vi igenom. Då har vi första luftmasken här. Går vi in igenom nästa. Dra med. Och så har vi två luftmaskor. Och vi ska göra så att vi har fem. Tre. Fyra. Och fem. Så. Där har vi bredden på hur bred stjärten kommer bli. Och nu när vi vänder, vi ska virka tillbaka då. När vi vänder börjar med att göra en luftmaska. Bara så här vid sidan. Sen ska vi göra halvstolpar hela vägen tillbaka. Så fem halvstolpar. Och en halvstolpe gör vi att vi slår runt. Vi går in i genom masken. Sådär. Plockar med oss garnet. Och sen så tar vi, då har vi tre stycken här på virknålen då när vi gjort en halvstolpe. Och då tar vi garnet och drar igenom alla tre. Så gör vi likadant på nästa. Vi går in genom smygmasken. Se om jag kommer åt det här. Så. Drar igenom. Och drar igenom alla tre. Så vi likadant på nästa. Vi har gjort tre. Oj, nu glömde jag att slå runt. Får inte göra. För då blir det bara en plastmaska. Sådär. Och slå runt skulle jag komma ihåg. Kanske inte skulle jag gjort luftmaskorna så hårt som jag gjorde. Det kan vara bra att göra dem lite lösare så att det blir lättare. Och där var den sista och femte. Nu då så vänder jag igen. Och så gör jag fem halvstolpar igen. Och nästa gång jag vänder tillbaka så kommer vi börja minska. Vi kör ett varv till med fem stycken. Och vi börjar då i kanten så började jag med att göra en, nu var jag lite snabb här, börjar göra innan han berättar. Men jag börjar med att göra en luftmaska. Undrar om jag har gjort två här nu. Ja. Så, börjar med att göra en luftmaska i kanten. Sen slår jag runt tråden runt virknålen, in igenom, plocka med, dra igenom, slå runt, dra igenom alla tre. Och så den sista i hörnet. Om jag får med mig igenom. Så. Nu då så vänder vi. Och nu ska vi börja minska i kanterna. Så att det blir tre halvstolpar. Och när vi minskar då börjar man göra en luftmaska. Och nu när vi minskar så behöver vi inte slå runt utan då räcker det med att vi går igenom två stycken så här. Som vi gör när vi minskar på fasta maskor också. Och så drar vi igenom alla tre.
Sen gör vi en halvstolpe där vi slår runt och går in igenom här i mitten. Och sen här i kanten så går vi igenom, plockar med oss en, eller plockar med strålen genom båda de här sista maskorna. Om jag hittar den sista masken. Ja, här hade vi den. Sådär. Och drar igenom alla tre. Sen vänder vi igen. Och minskar de här tre till en. Så vi gör en smygmaska. Sen går vi in. Och när vi minskar alla tre till en maska så går vi in igenom alla tre maskor här i slutet. Så. Och drar också igenom genom alla fyra. Sådär. Så klipper vi av tråden. Nej. Så. Och drar igenom. Och sen fäster vi tråden här och här. Genom att sy fast den. Och den här får vi dra åt lite extra då så att det blir en liten kulle upp på stjärten. Så jag rekommenderar att dra åt den och sen sy neråt längs med sidan. Så nu har vi stjärten. Och i nästa del så går vi igenom hur vi gör vingarna. Och sen är det bara att sy fast ansiktet. Men härnäst blir det vingar. Och jag glömde, fötter har vi med.